Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal som heter Bookfriends Sepenta. Idag ska jag prata om den här spännande boken som heter Mördare av Torsten Bengtsson. Och det är del 2 i den här serien som heter Gult kort som står här uppe. Och det huvudkaraktären för den här boken är idag, det är samma huvudkaraktärer, bara att Ali är inte en huvudkaraktär längre. Som ni kommer, jag säger bara huvudkaraktärerna. Robin, Tommy, John och Björn och en till som heter Peter. Så 5 huvudkaraktärer. Jag kommer sätta boken här vid mitt knä, eller jag kommer hålla boken. Men nu ska jag prata om boken. Det börjar med att det är skolan igen. Många tycker att det inte är roligt att skolan har börjat igen. Men skolan börjar igen. Och det har kommit en ny person som heter Peter. Och Peter är lite mer så här cool kid-sorten och gangster-sorten. För att läraren säger, du ska jobba i, vi säger att de är matte nu, du ska jobba i matteboken. Han bara, nej. Hon bara, jo, du kan göra på sida 3, dit är så svåra uppgifter. Han sa, om det är så roligt, gör det själv då. Och inte kastar, men bara slå ner boken ner på marken. Så han är lite mer cool kid-sorten kan man säga. Men då är det så att hela dagen är typ en mardröm för John. Han blir till exempel tacklad av på fotbollen av Peter som fick vara med. Han gjorde snubbelben och det var solklart straff. Men hans kompisar svek John. Så då är det så att när han kommer hem, han går hem till farfar. Kommer ni ihåg vem farfar var? Den här killen som hade den här mopeden som var gammal. De kallade han för farfar. Då går John hem till farfar. Och när han ska gå ut med hunden John. Och han går ut med hunden. Men hunden var ju en polishund. Så polishunden morrar mot typ en källare där cyklar från tror jag är. Och där ser John Peter och hinner prata lite med Peter och frågar, vill du komma upp sen till farfar? Han säger okej och de blir typ vänner, men inte typ bästa kompisar riktigt än. Typ, de har börjat lära känna varandra som typ kompisar kan man säga. Då är det så att de går ut med hunden och de kommer tillbaka. Och när de kommer tillbaka ser de också Robin, Tommy och Björn. Och då Johns kompisar, där är det så att de får höra en saga av farfar. Och så det är en riktig saga, det har hänt. Och han berättar om det var en person som räddade, typ, eller man kan säga typ räddade hans liv. Och ja, jag kan sätta boken här uppe. Men då är det så att han räddade farfars liv och han fortsätter med berättelsen. Eller han kommer komma dit, men han ska fortsätta med berättelsen en annan dag. Då är det så att de börjar bli vänner med varandra, Peter och John och hans kompisar. Och de har det ganska roligt tillsammans. De blir vänner. En dag ska de till badhuset för att bada såklart. Som ni hör i namnet badhus. För att bada. Eller simhall. För att simma. Men då är det så att det går bra för dem. Men Peter bara stjäl en cykel. Han tar en sten och slår mot ett cykellås. Och det går upp till slut. Och han typ stjäl cykeln kan man säga.
Och då är det så att de hade en plan för att kolla på tjejerna. För att alla där kanske låter konstigt. Och jag håller verkligen med er om ni säger att det är konstigt. Men i en del får alla tjejer nakna. Så inga kläder. I en annan del var alla killar nakna. Vid den tredje delen, sista delen, var det så att man behövde ha badkläder. Då kunde jag tror tjejer och killar kunde varit där. Men jag kommer inte ihåg. Men då är det så att de skulle kolla på tjejerna. Det funkar inte så bra. Peter var först och han var så nära på att drunkna. När han var så nära på att drunkna erkände han att han trodde att han hade dödat en person eller mördat. Han blev så arg på en gammal gubbe så han puttade ner han från en trappa och han slog i huvudet och han blödde så mycket. Peter och hans kompis visste inte vad de skulle göra så de bara stack iväg. De visste inte vad de skulle göra. Och när de hör det här, de blir så förvånade. De visste inte det. Men ändå hjälpte de Peter. Men till slut är det så att en dag kommer inte Peter till skolan. Och de får höra från Peters familj. För att han fick inte vara hos sin mamma längre. För att han kunde inte klara av det kan man säga. Så han fick vara ett nytt hem. Och då är det för att han flyttade till ett nytt hem. Och han lämnade staden. Och vi vet inte vad som har hänt med Peter endast efter det. Och det var faktiskt hela den här boken som hette Mördare av Torsten Bengtsson. Och den här boken är så bra, så spännande. Jag rekommenderar så mycket. Och mina favoritkaraktärer för den här boken är Björn, Robin, John, Tommy och Peter. Och min nästa bok är en engelsk bok tror jag, eller svensk bok, jag vet inte. Men hej då!